Gunilla Persson började sin karriär som fotomodell och sedan dess har vi sett henne i mängder av olika sammanhang. Hon har gjort succé i realityshowen Svenska Hollywoodfruar och även medverkat i andra svenska tv-program. Ett av de program som hon ställt upp i flera gånger om är Fångarna på fortet. I fredags var det dags för henne att besöka Fort Boyard igen och i år blev hon minst sagt uppslukad av den svenska supertalangen Peter Stormare. Där var det verkligen gnistor som flög. Det var på riktigt, det var verkligen kemi mellan oss, säger Gunilla till Hänt och fortsätter. Wow, vilken man, vilken attraktion det blev mellan oss båda. Han var ju snäll efteråt när han försökte torka bort leran från mina ögon. Leran i frågan handlar om en dramatiska scen som tittarna fick bevittna när Gunilla under en av utmaningarna doppades i grön smörja. I cellen fanns då Peter Stormare som tålmodigt och vänligt hjälpte Hollywoodfrun efter att hon doppats i leran och blivit minst sagt upprörd. Gunilla berättar nu för Hänt att hon och Peter Stormare efter programmet har skrivit lite på Instagram. Han har bland annat berömt henne för hennes mod och hon ska ha föreslagit att han ska få en roll i ett manuskript som hon skrivit. Men även om Gunilla blev väldigt förtjust i Peter Stormare under Fångarna på fortet så blir det tyvärr ingen kärlekshistoria då han är gift. Men Gunilla ser gärna att hennes framtida kärlek liknar Stormare, än så länge har ingen fått mig på fall. Men Peter Stormare hade jag absolut fallit för om han hade varit singel. Då hade jag verkligen slagit till. Gnistorna var otroliga, säger hon till Hänt. We'll be right back.